Så, nu ser man inga eftersläntrare eller så vi drar igång när klockan är 10:30. Välkomna ska ni vara till den första sessionen av miljökommunikationsdagarna 2020. Det här är en av de aktiviteter som vi har inom våra stora forskningsprogram Mistra miljökommunikation, Mistra EC. Och fokus under de här 2 dagarna är frågan vad vi kan göra i vår kommunikation för att skapa engagemang och delaktighet och förändring. Så jag heter Stina Powell och jag är forskare på avdelningen för miljökommunikation här på SLU. Och mitt uppdrag idag är att moderera den här första sessionen som ska handla om kommunikationens roll för förändring. Och våra samtalspartners är Erika Bjärström som är SVT:s klimatkorrespondent och som nyligen har kommit ut med en bok som heter Klimatkrisens Sverige som vi får möjlighet att höra mer om alldeles strax. Den andra personen som vi ska samtala med är Lars Hallgren. Han är en kollega till mig och är universitetslektor här på avdelningen för miljökommunikation och också en av forskarna i vårt MISTRA-program. Och Kajsa Kramming är kulturgeograf, disputerad vid Uppsala universitet och har forskat om och med unga och barn och deras föräldrar i relation till klimatet. Och ni ska alldeles strax få presentera er, alla 3. Först några introducerande ord och en praktisk fråga. Vi kommer ha en möjlighet att få ställa frågor mot slutet av samtalet. Och då har vi bestämt så att chattfunktionen på Zoom, där kan ni posta era frågor. Och så gör vi så att vi skriver ut dem och ser hur många vi hinner ställa. Och så tar jag dem härifrån moderatorsrollen. Så att posta dem i chattfunktionen så har vi koll på dem där. Så kan vi dra igång. Så klimatet är en av de viktigaste, om inte den viktigaste frågan i vår tid. Under den kommande 1,5 timmen ska vi tala om hur vi talar om klimatförändringarna och hur det kan spela roll för hur vi sedan agerar för att hantera dem. Och en fråga som vi ställer oss är om vi vill göra det på ett sätt som inger hopp. Eller om vi istället ska fokusera på att belysa brådskan och krisen som vi befinner oss i för att ha möjlighet att vända den här utvecklingen. Och hur kommunicerar vi egentligen de här frågorna när de av så många fortfarande uppfattas som väldigt abstrakta? Någonting som vi har talas om och ser effekterna långt borta snarare än i vår närhet. Här ser vi också en liten bild här på framsidan på Erikas bok. Förra nyåret så befann jag och min familj oss i Batemans Bay som ligger på den södra kusten i Australien. Precis just när och där det brann som absolut allra mest. På den här bilden så ser man elden långt där borta, hur den närmar sig och det blåser precis rätt emot där vi befann oss. Vi var där på stranden tillsammans med väldigt mycket andra människor för att snabbt kunna simma ut när den här elden kom. Det var inte längre möjligt för oss att lämna det här området. Och där och då så flyttade klimatfrågan in i kroppen på mig på ett helt annat sätt. Trots att jag hade jobbat med klimat under väldigt många år innan. Från att ha varit viktigt för mig så blev det akut. Det blev en kroppslig upplevelse och det blev livshotande relevant för mig och för min familj. Det var något som hände i min och min familjs absoluta närhet och som bokstavligen brände vårt skinn och hamnade i våra lungor.
Jag har skrivit om det här i dagens ETC i januari det här året. Och det som hände oss var att bråttomheten och brådskan, det var panik, det var tankar kring barnen, om vår jord. Och alla de här tankarna, de tumlade runt och känslorna var väldigt överväldigande. Och samtidigt så var vi alldeles lugna. Och kan det verkligen vara så att det behövs att vi står i ett brinnande kaos för att förstå och agera på riktigt? Och är det egentligen så att det inte först det kommer in på livet som det blir en verklighet? Vi får verkligen hoppas att det inte är så, för mig personligen så blev den här krisen och bråttomheten ett viktigt verktyg för att kommunicera där och då. Och nu skulle jag vilja lämna över ordet. Nu slutar jag att dela skärm här. Hejsan, jag ska göra det. Så. Och så ska ni 3 samtalspartners här idag få berätta lite kort om er själva i relation till det här temat som vi har, som handlar om hopp och förtvivlan i miljökommunikation. Efter ni har gjort presentationer av er själva så drar vi igång en diskussion. Och jag kommer introducera 3 teman som diskussionen ska röra sig kring. Så jag börjar med Erika. Välkommen. Tack. Du får gärna säga några ord om dig själv och introducera dig själv. Om mig själv? Ja. Jag heter Erika Bjärström och jag är utrikeskommentator på SVT, men tjänstledig från det eftersom SVT utlyste en tjänst som klimatkorrespondent förra året. Och då kände jag att jag har jobbat med klimat- och miljöfrågor av och till under de snart faktiskt 40 år som jag har jobbat som nyhetsjournalist. Och jag sökte och fick det då. Sen har ju den här pandemin kommit emellan, vilket har varit otroligt frustrerande, även om jag har lyckats komma iväg på en del resor. Som klimatkorrespondent i mitt uppdrag, framförallt har SVT sagt, att leta efter de konstruktiva lösningarna. Men jag började 1987 så var jag miljöresearcher på Dagens Eko på med undersökande miljöjournalistik och blev sedan rekryterad till Dagens Nyheter som deras miljöreporter och skrev då min första bok som hette Miljövår, om framgångar i det tysta, som fick ett EU-pris som gladde mig mycket i miljöjournalistik. Och även om jag sen på SVT då i början var också miljöjournalist, har jag sen jobbat som utrikeskorrespondent i nästan 20 år. Men har man en gång fått syn på de här frågorna också, som du pratade om, fått den här liksom kroppsliga erfarenheten nästan av klimatkrisen som man ju får när man reser runt i världen, så har det för mig varit omöjligt att släppa frågan. Så att vart jag har rest så har jag alltid gjort klimatreportage. Mm. Tack Erika. Kajsa? Ja, hej. Jag heter Kajsa Kramming och jag är anställd vid Uppsala universitet. Och just nu i dagsläget så jobbar jag som provkonstruktör för de nationella proven i geografi för årskurs 9. Och det beror på att jag i botten är gymnasielärare i geografi och samhällskunskap. Och sen som då har jag gått vidare och gått en forskarskola i geografi där jag skrev en LIS-avhandling. Och sen har jag då tagit en vanlig forskarutbildning i kulturgeografi där jag skrev avhandlingen Miljökollaps eller hållbar framtid, som handlar om hur gymnasieungdomar uttrycker sig om klimatfrågorna. Och den är ju riktad, dels man kan se den ur 2 perspektiv. Dels har jag ju med hur ungdomarna uttrycker sig just om miljöfrågor som visade sig vara någonting som de såg som väldigt viktigt för framtiden. Men det finns ju också i avhandlingen ett perspektiv på hur man kan kommunicera de här frågorna, men främst då i undervisning utifrån också policydokument för utbildning för hållbar utveckling och även svenska läroplaner och några kursplaner då också.
Men personligen så har jag också ett förflutet i miljörörelsen där jag har varit aktiv i en föräldranätverk för klimatfrågan som hette Föräldravrålet men som nu har bytt namn till Våra barns klimat. Och där var jag då talesperson under 5 års tid fram till år 2017 när jag då disputerade med den här boken. Och det man kan komma ihåg om mina resultat, om det jag kommer att prata om idag, det är ju att den här undersökningen som jag har gjort och som jag baserar mina resultat på, den är gjord med 17-18-åringar och den gjordes då fram till 2017 så att då finns inte själva Greta-effekten om det nu finns en sån. Men det här var alltså före Greta Thunberg. Dock så ligger väldigt mycket av mina resultat väldigt väl i linje med det som hon säger. Så att vi kan ha ändå en pre-Greta aspekt på de resultaten som jag kommer att presentera här idag. Spännande, tack. Och så Lars. Ja, jag heter Lars Hallgren. Jag är universitetslektor i miljökommunikation och har varit det ganska länge och grunnat på, det är väl liksom ett ålderssymptom att när man ska berätta om sig själv så går man långt tillbaka då. Jag har grunnat ganska länge på det här med hur förändrar vi samhället och vad utav de försök att förändra samhället som också förändrar samhället. Och jag har verkligen inga svar på det. Jag tycker ju längre jag funderar på de frågorna desto otydligare blir det vad som sker. I Mistra Environmental Communication så jobbar man med ett projekt som fokuserar på planeringsmodeller för vilka planeringsmodeller används för att förändra konsumtion och förändra konsumtion i en hållbar riktning med ett ganska kritiskt perspektiv då med egentligen frågeställningen kan det vara så att ibland när vi sätter vår förhoppning och tillit till att om vi bara kan få individen att bli individuellt ansvarstagande konsumenter genom våra informationskampanjer så kommer vi att sätta igång en förändring av samhället. Den förändringen pågår ju förstås redan. Men där andra sociologer än jag har sett att den ansvarstagande konsumenten är en ganska bräcklig konstruktion för att det är ju fortfarande en konsument och vi adresserar människan i hennes konsumentroll. Så den där förhoppningen om att vi kan skapa ansvarstagande riskerar att bita sig själv i svansen kanske man kan säga. Men jag vet inte det utan vi håller på och undersöker med vilka modeller, idéer, språkbruk som konsumtionsförändrande kampanjer görs. Vad är det för underlag för funderingar som ligger bakom de organisationer, både myndigheter och miljöorganisationer som tar fasta på konsumenten och konsumentrollen och förändring av konsumentrollen. Och försöker vara öppna för att de behöver arbeta med både psykologisk kompetens och sociologisk kompetens, att både förstå individen och samhället som individen verkar i. Ja, tidigare så har jag forskat mycket om konflikt och dialog och någonstans så försöker jag knyta ihop de här konflikt och dialog om mera platsbundna naturresurser som vattenhantering eller skogsförvaltning där det finns konkreta människor som träffar varandra i konkreta rum och pratar om konkreta saker som ett visst rovdjur, en viss skog, en viss plats och är oeniga om det. Och jag undrar lite om hur den här frågan omkring dialog, hur kan vi använda oss av det när vi skalar upp det till de mer abstrakta perspektiven, frågan om hur ska vi leva framtiden tillsammans, hur ska vi skapa en framtid tillsammans och vilken roll kan dialogen fylla i det? Tack Lars. Det heller. Nej, vi ska prata lite grann om sådana frågor alldeles strax och som jag nämnde så är den här diskussionen inramad av 3 teman. Och det första är kring det här som vi har pratat lite grann om redan, om det är om hopp eller förtvivlan eller någonstans mitt emellan kanske i miljökommunikation. Det här med lokalt och globalt, det som är nära oss och det som är långt härifrån. Och också det tredje, det handlar om individens ansvar. Det är individens ansvar
att förändra eller handlar det om att samhället ska gå in och styra upp? Så de här 3 temana är där vår diskussion, vår diskussion ska cirkulera eller handla om. Vi har 40 minuter på oss, 45, för att tala om det här innan vi då har tid för frågor. Vi börjar med det här med hopp och förtvivlan. För som vi vet, den här kommunikationen kring klimatförändringarna pendlar ofta mellan det här med hopp och förtvivlan. Och vi ställer oss frågor om, ska vi vara optimistiska för att peppa och engagera folk, få folk att agera, för att ge folk en känsla av att det är möjligt, att en förändring är möjlig? Eller ska vi istället, lite grann som jag då har gjort, tala klarspråk, inte linda in krisen vi befinner oss i för att vi är så uppgivna? Men det här kan ju också leda till just uppgivenhet och en känsla av att det spelar ingen roll, det är inte meningsfullt för mig att engagera mig, det är redan för sent. Vad är det som fungerar och vilken roll spelar det då hur vi kommunicerar klimatet för hur vi sedan agerar? En aspekt på det här är ju den här teknikoptimismen som vi idag i DN så ser vi att en av nyheterna är just en teknisk lösning där vi har stora förhoppningar på, eller där det kommuniceras stora förhoppningar på att det här ska vara en framtida lösning. Och det är ju också en aspekt på agens. Ska vi lämna det till vetenskapen att lösa saker och ting? Eller ska vi lämna det till individen? Och ska vi fortsätta leva som vanligt och avvakta teknikens framsteg och lösningar? Eller ska vi inte göra det? Så jag vill börja med dig, Erika, som då tjänstledig utrikeskorrespondent och nuvarande klimatkorrespondent på SVT. Och då som författare av den här boken som heter Klimatkrisens Sverige. Hur har du valt att prata om klimatförändringarna? Ja, det är ju, man säger att jag har lite 2 olika perspektiv. Om jag börjar med perspektivet som medarbetare på Sveriges Televisions utrikesredaktion, då klimatkorrespondent, så är det ju journalistikens uppgift att vara konsekvensneutral, så tillvida att vi har ju ingen agenda att vare sig skapa hopp eller förtvivlan. Däremot så finns ju en väldigt intressant diskussion om journalisters ansvar att vara just konstruktiva, vilket jag ända sedan jag skrev den här boken Miljövår på 90-talet verkligen har försökt omfatta, därför att då blev jag väldigt upprörd över hur vi fortsatte att fokusera på miljökrisen samtidigt som en väldigt mycket miljöregleringar hade börjat leda till framsteg. Att det faktiskt ju var så att sjöar och klarnade och miljögifterna sjönk och så vidare. Men det syntes inte så mycket. Eftersom journalistiken också till sin roll är problemorienterad. Man brukar ju säga det här att vi kan inte berätta i Rapport att flygplan har lyft och landat lyckligt också idag. Men däremot berättar vi om när ett flygplan har kraschat. För då är det en nyhet. Så att nu när jag då planerar jag sysslar ju väldigt mycket med planerad journalistik då som klimatkorrespondent, så har jag haft fokus på den här tekniksprånget. Jag vänder mig lite mot Stina att du pratar om teknikoptimism som det var liksom ett val. Jag menar, den som nu följer de här frågorna noga ser ju att vi ser en exponentiell ett tekniksprång som faktiskt ingen hade kunnat förutse för 2 år sedan. Vi ser hur kolkraften kollapsar i framförallt västra Europa och det går mycket fortare än vad någon hade kunnat tro. Också priset på sol och vind har sjunkit kraftigt och det är därför då som vätgasen nu, den gröna vätgasen plötsligt har seglat upp som ett väldigt spännande alternativ, eftersom man med hjälp av vätgas kan lagra solkraft och kolkraft, och vindkraft menar jag. Och jag var nyligen i Portugal och gjorde reportage om det här, för Portugal är ett av de EU-länder som snabbast nu gör den här gröna omställningen, därför att man också
ser chansen att skapa väldigt mycket nya jobb. Så att jag har liksom, och nu har jag precis kommit hem från Polen, det jobbet kommer gå på måndag, där polackerna då, vilket inte heller har rapporterats nu, har bestämt sig för att avveckla kolkraften, men med enorma våndor. Så där väljer jag så att säga det konstruktiva perspektivet, även om jag förstås också berättar om när det är de här siffrorna som kom nyligen från Världsmeteorologiska organisationen om hur utsläppen fortsätter öka. Men med min bok så var det väl snarare så då att jag har känt en uppgivenhet. Att jag under så många år har rest runt i världen och tycker jag i alla fall gjort gestaltande och förhoppningsvis berörande reportage om hur människor i slummen i Monrovia i Liberia ser sina hus falla ner i havet på grund av havsnivåhöjningar. Och jag har också varit i Australien och skildrat skogsbränderna och den ökade självmordsfrekvensen bland lantbrukare på grund av torkan som nu är liksom permanent. Men märkte att jag fick liksom inte riktigt några reaktioner därför att det här var just långt borta som du sa förut. Så då när jag flyttade hem då efter min senaste korrespondenstjänstgöring i USA så blev det så tydligt för mig att Sverige också drabbas av de här klimatförändringarna som jag har rapporterat om från runt om i världen och på många sätt snabbare eftersom vi är ett arktiskt land och uppvärmningen går dubbelt så fort i Sverige som i resten av världen i genomsnitt. Så att, då gjorde jag den här resan och kände väldigt starkt att jag verkligen ville skriva den här boken baserad på den forskning som finns på alla våra universitets- och lärosäten och som inte riktigt når ut tycker jag, just om hur fjällen förvandlas, hur havsnivåhöjningarna kommer erodera bort sandstränderna i Skåne. Alltså det är en resa som jag gör i den här boken. Just med ambitionen att komma nära. Men vad som händer då är dels pandemin. Så tyvärr, det är min sorg verkligen. Jag har inte kunnat vara ute och hålla föredrag på bibliotek runt om i landet som jag brukar kunna göra när jag har skrivit en bok. Så att jag har liksom inte riktigt mött läsarna känner jag. Men de reaktioner jag har fått via mejl, för boken har ändå sålt ganska bra och nu trycks om en 3:e upplaga. Det är att folk blir nästan förlamade av att läsa min bok. Eftersom det då blir så nära att man förstår att lingonen är hotade och vitsippan är hotad och fjällvärlden som vi känner den kommer att försvinna. Så då får jag ju frågan varför erbjuder du inte mera hopp? Och då har jag ett kapitel på slutet av boken, en lång intervju med Svante Axelsson som leder Fossilfritt Sverige och han är liksom vår liksom proffsoptimist på klimatområdet, har alltid varit och han pratar just om de här tekniksprånget. Så att det här är en beskrivning av hur jag har tänkt dels kring mitt uppdrag som klimatkorrespondent men också en bakgrund till varför jag skrev boken. Kajsa, i din forskning då med unga och barn och deras föräldrar vad jag förstår också. Inte deras föräldrar? Nej. Du är en förälder. Inte barn heller utan bara unga. Unga, 17-18-åringar. Ja. Vad har du sett från din forskning? Hur ser de här unga på klimatet? Vad är deras tankar kring förändring och vad får de att agera och reagera i relation till det här med hopp och förtvivlan? Jag fick ju ganska entydiga resultat och som sagt, de har ju inte så många år men ett antal år på nacken nu. Men så sent som i förra veckan så lyssnade jag på en presentation från Ungdomsbarometern som ju gör statistiska undersökningar av ungas attityder. Då är de 16 till 24 tror jag, som kan vara både lite yngre och lite äldre än ungdomarna i min studie. Och där gör de attitydundersökningar då och då hade de ju med klimat och miljö som en stor fråga i det. Och det som presenterades där var ju exakt det som jag kom fram till i avhandlingen så att jag tänker att det fortfarande står sig ganska bra det här resultatet. Och det är ju väldigt, väldigt entydigt att det är därför min avhandling också heter miljökollaps eller hållbar framtid. Och i den här titeln så representeras då ordet miljökollaps av det som ungdomarna uttrycker att de tror kommer prägla så att säga framtiden. Jag gjorde en mindre studie eller en bredare studie kan man säga till min licentiatavhandling där jag träffade många fler ungdomar men där vi inte gick in lika djupt i samtal.
Och där fick de ta reda på hur de fick sätta ihop kopplingen mellan olika system i världen. Det var, alltså jord, luft, vatten, biosfär, mänsklighet och så. Vad som händer och hur de här systemen kopplas ihop i konsumtionen av ett par jeans. Och så fick de diskutera det och så fick de redovisa. Och slutsatsen som nästan alla grupper kom fram till, men som en grupp uttryckte det så otroligt bra, det var liksom: folk dör, allt dör. Det var vad de såg framför sig då när de tänkte på vad som skulle hända med om vi konsumerade jeans. Och då blev jag väldigt intresserad, för de här var i samma ålder då. De är nästan vuxna, de gick 2:an på gymnasiet på vårterminen. Och så tänker jag, är det liksom så man ser på ändå sin ganska långa framtid man har framför sig, att folk dör och allt ska dö? Så det var därför jag ville göra en fördjupad studie där jag skulle se om det här verkligen stämde. Då gjorde jag en annan studie som var mer inriktad på framtiden år 2050. Och då fick de först prata om framtiden i allmänna ordalag. Och där var det en helt annan bild som växte fram. Det fanns mycket optimism. Särskilt när de pratade om jämställdhetsfrågor till exempel, som jag vet att skolan har satsat väldigt mycket på. HBTQ-frågor, men också jämställdhet mellan män och kvinnor. Där var de otroligt positiva och såg liksom hur de här frågorna hela tiden gick framåt. Och man kunde se hoppfullhet och så vidare i det. Men så fort de började diskutera miljöfrågorna så var det liksom tvärstopp. Då var det de här stora domedagsscenarierna, och de pratade otroligt mycket som att det kommer ju bli en kollaps. De jämförde framtiden med hungerspelen, de böckerna och filmerna som då var aktuella. Att så här kommer det bli. Spontant var det över hälften av grupperna som refererar till de här hungerspelshistorierna, som är en väldigt dystopisk framtid om hur USA har gått under och delats in i distrikt, och det finns ingen demokrati och det är väldigt kargt landskap, och man har liksom kan inte alls känna igen naturen, miljön som vi ser den idag då i de här filmerna. Det är ju visserligen fiktion då, men det var liksom den framtidsbilden som de målade upp väldigt tydligt. Så att jag skulle säga att det var ingen av dem som jag träffade, och det här skulle ju vara roligt att göra en ny studie på naturligtvis, och alltså fråga hur särskilt ungdomar som är engagerade i klimat- och miljöfrågan, som jag antar att det finns kanske lite fler nu än vad det fanns då i och med Fridays for Futures framgångar och så vidare. Och se vad är det hos de här ungdomarna som gör att de någonstans ändå har någon slags hopp, eller åtminstone känner en mening med att göra någonting och agera för klimatet, till skillnad från de ungdomarna som jag träffar, som inte uttryckte varken hopp eller någon större meningsfullhet att göra någonting, eftersom allting var väldigt abstrakt. Om jag gör någonting bra för klimatet, sa de, var kommer det att synas och när kommer det att synas och hur kommer det märkas och så vidare. Då fick man inte den här riktiga motivationen att liksom göra någonting. Sen var det ju också så, och då var det ju, kanske vi kommer in på någon annan fråga här, men på den tiden så tyckte de att det var för lite i media om de här frågorna, och det här var 2015-2016. De tyckte att det inte fanns, liksom, om det var så allvarligt borde det stå mer om det. Men nu gör det ju verkligen det, så det kan ingen klaga på. Men de menar liksom att allting är framförallt väldigt oklart med det här. Det är svårt att veta vad som får en bra effekt, och det var lite udda, tyckte de, att agera miljömässigt och så. Då ville de inte då gå emot den stora, alltså trenderna helt enkelt. De ville inte sticka ut, de ville inte gå mot strömmen, de ville inte ha några sociala kostnader förknippat med sitt miljöengagemang och så vidare, om de nu skulle ha haft det. Däremot, om de hade sluppit det, så var de ju väldigt positiva till att agera miljövänligt, om man säger så. Men det fanns vissa hinder där som de verkligen var väldigt tydliga på, tycker jag. Så att egentligen, om man lyssnar på dig, så fanns det en hopplöshet, en förtvivlan inför framtiden. Men om du får fundera lite kring det, finns det några öppningar till vad skulle behövas? Vad ser du skulle behövas? Vad skulle få de här ungdomarna engagerade? Nu ser vi ju ett globalt engagemang. Absolut. Speciellt bland unga. Vad tror du
hände? Om du får gissa lite. Ja, det de hade svårt, för jag försökte liksom göra någon slags teoretisk modell över vad som finns liksom mellan då miljökollapsen och hållbar framtid. För det är ju trots allt väldigt dynamisk väg som går då från den här miljökollapsen till hållbar framtid. Och det jag kunde säga då, det var väl att det de saknade, det som jag tror kan vara en katalysator i allt det här, det är ju känslan av hopp. För det var inte någonting som de uttryckte. För hoppet är otroligt nära förknippat med handling. Det vill säga om jag tror på någonting och så gör jag någonting och sen så får jag en god effekt av det, så då får jag ett hopp att det här gick ju bra, jag kan göra det igen. Eller så kan man börja i andra änden och känna att jag gjorde någonting, bidrog till någonting och sen så gick det bra och då får jag hoppet. Så att de där två föder varandra lite grann och det kan bli en positiv cirkel. Och den här cirkeln hittar de inte riktigt, därför de hittar inte riktigt någon arena då där de kunde agera. Och jag var lite förvånad att de inte nämnde sociala medier överhuvudtaget som en slags påverkansarena. Men det här gissar jag vet inte om jag får göra det. Men, att det måste ju rimligen ha förändrats nu med Fridays for Future och online strike som är nu i pandemin och allt det här. Och skolstrejk för klimatet, att nu finns det ju arenor, sen kanske inte den arenan passar alla, och lite bara för att men nu har vi ju Fridays for Future och Greta Thunberg och så vidare, så nu är liksom den här frågan inte ur världen, men nu finns det något som påverkar. Det kan man inte heller, det är klart att det gör, men vad har hänt om man skulle titta rent bevismässigt i vilka beslut har tagits på grund av det här? Vilka liksom, konkreta utsläppsminskningar till exempel har vi sett på grund av Fridays for Future? Det är ju opinion, så det är lite svårt att säga exakt hur det liksom översätts i verkligheten. Så det är inte säkert att man kan sätta allt hopp till det. Och det här är också en typ av hopp. Alltså en typ av hopp av att någon annan tar tag i det här. Det var de ju det kunde de ju säga. De har FN, de pratar om globala målen till exempel. Det är ju bra och det är någon som tar tag i det här och så vidare. Men hoppet i att göra någonting själv, och där hade de kört fast lite grann. De pratar väldigt mycket om vad de kunde göra, och det hade de som lärt sig i skolan, att man kan panta, man kan sopsortera, man kan göra de här punktlistorna med saker som man vet är så att säga bra för klimatet och miljön. Eller så kan man satsa på de här enorma lösningarna som vindkraft, solkraft och så vidare, som de som 17-åringar inte har liksom, de känner att det angår inte dem, de kan inte så mycket om det, de är inte ingenjörer och så vidare. Och däremellan var det liksom ganska tomt. Därför det jag tror att skolan kanske har kommunicerat, för jag pratar inte om, det var ju det jag undersökte, det är att det finns de här färdiga lösningarna eller bestämda lösningarna liksom. Och det är också lösningar. Men det handlar ju väldigt mycket om bidrag. Man gör någonting litet som bidrar till ett större helhet. Så att man behöver inte lösa hela den här frågan själv. Som nu kommer vi lite in på det med individ då. Men utan det handlar om att man kan göra det som är lätt. Det som man tycker är roligt. Det behöver inte vara de här förutbestämda liksom sakerna man ska göra, utan det finns ju så otroligt den här mängden med multifacetterade lösningar som liksom tappades bort lite. Det hade de också lite svårt att se. Så jag tror att de var lite fastkörda i det dualistiska, och de kände sig hopplösa, maktlösa. De pratade också om det här som jag tror du, Erika, kallar för ekosorg eller eko någonting alltså jag kallar miljömelankoli, kallar jag det för, men jag tror att vi menar klimatsorg kallas det. Ja, klimatsorg. Jag ska släppa in Lars också, så han får en chans att kommentera lite grann på vad han har hört här. Du är ju intresserad av det här med hopp och hur det konstrueras. Tänker du kring... Jag hade mest en fråga till Kajsa. Jag blir så fascinerad utav, det verkar vara en sån spännande studie som du har gjort. Jag blir fundersam på, fick du intryck, och det kanske har du svarat på det redan, men fick du intryck av att de i något annat sammanhang än i de här fokusgrupperna pratade om de här frågorna? För vad jag hörde, men jag kanske missförstod, var att det här var inte ungdomar som visade en uppgivenhet kring sitt eget liv eller kring sin situation i livet. Men i fokusgruppen, när frågan riktades mot
klimatfrågor så var det nästan som om en inlärd hjälplöshet slog till. Att det här är en fråga där vårt skript säger att vi ska vara uppgivna. Och att det blir liksom den repertoaren som vi har tillgång till. Och då undrar jag, finns det några andra tillfällen i deras liv där de pratar om miljöfrågor, om hållbarhet de har lärt sig om att man ska sopsortera i skolan. Men du sa någonting om att de har inte tillgång till några arenor där man pratar eller gör någonting kring de här frågorna. Det var inget jag frågade dem specifikt om ifall de så att säga pratade om de här frågorna utanför skolan. Vad jag kan läsa av utifrån hur de pratade med mig om dem, så var det 2 elever som gjorde det. De hade föräldrar som jobbade med olika miljöfrågor och de var själva lite mer, de hade själva tänkt efter och de hade en egen kampanj, de 2, att köpa saker utan palmolja, och de skulle skriva ett gymnasiearbete om det, och de skulle också få resten av klassen att göra samma sak. Det var liksom ett litet mission de hade. Så det var 2 av eleverna som nämnde det utifrån, och de sa ju precis då också att välja den här typen av produkter, de kunde inte förklara varför, men det kändes bra. Man känner sig ändå bättre på något sätt, så uttryckte de sig om det. Men i övrigt så, jag har inte tänkt i de banorna som du säger, men det är väldigt intressant att det kan mycket väl vara den här inlärda, som du säger, nu kommer liksom maktlösheten. Det kändes som att man la liksom lite en våt filt över deras, nu gjorde de ju det själva i och för sig till att börja med när de själva kom in på miljöfrågorna. Då blev det liksom en liten våt filt över gruppen och över samtalet så att säga. Men det kan vara väldigt positivt i andra frågor. Vet inte om det var svar på din fråga. Men... Jo, absolut. Jag blir nyfiken på i vilka sammanhang som både vuxna och unga talar med varandra på ett genuint sätt om oro för framtiden och vad vi kan göra med den oro. För en hel del av den strategiska kommunikationen kring miljöfrågor är ju nu tappar jag tråden, men har ju uppgivenheten och hoppet som en polarisering egentligen. Att vi får vara bara uppgivna eller hoppfulla, bara en sak i taget, när det väl finns all anledning att vara båda samtidigt. Eller det är i alla fall förutsättningen för att vi ska kunna föra en dialog omkring en osäker framtid, är att vi kan hantera både hoppfullhet och uppgivenhet samtidigt, tänker jag mig. Och jag intresserar mig ibland för hur konstruktiva miljöbudskap eller hoppfulla miljöbudskap formuleras, och då är det ju ibland uppfattar jag en ouppriktig hoppfullhet, en påklistrad hoppfullhet. Jag har tittat nyligen på, jag vet inte om ni har sett den också, en reklamfilm för speditionsföretaget Bring som dyker upp ibland, som börjar med ett jordklotet sett utifrån rymden, och sen så zoomar vi in och så ser man en lågtrycksbana, och så zoomar man in ännu mer och då ser vi hur taken blåser av på någon plats med orkan. Och sen byts musik och tempo, och det blir ljust och glatt, och en trevlig kvinna från Bring i Bringkläder säger att alla små steg räknas. Till exempel så har vi nu klimatneutrala leveranser utav paket, och så visar de leverans utav en elektronikprodukt vid en dörr, och så uppmanas vi att göra precis som han där gjorde. Och det är ju så hoppfullt, och de leker med karikatyrerna utav både uppgivenhet och hoppfullhet, och någonstans så finns det ju en cynism, för de menar inte riktigt vad de säger, och vi vet att de inte menar, men vi som liksom mottagare utav reklam väljer att tro på det. Så det är ju väldigt bra att Bring har en klimatneutral leverans.
Och det är inte alls bra om vi kultiverar en cynisk bild av hopp och förtvivlan kring hur vi kommunicerar om miljöfrågor. För då finns inte förutsättningarna för en dialog om en osäker framtid, tänker jag. Polariseringen mellan hopp och förtvivlan verkar centrala, och tekniska lösningar och möjligheter att tekniskt hantera de svårigheter vi har ger oss ju också en typ av hopp för framtiden. Samtidigt som jag tänker, Lars, mycket av det som du arbetar med och det som vi arbetar med i våran forskning så handlar ju om dialog mellan olika aktörer, och det kan ju vara då teknikutvecklare eller enskilda organisationer eller företag av olika slag och statliga organisationer. Att hitta plattformar, och miljökommunikation och vårt program här är ju en typ av plattform för att skapa den här dialogen. Och hitta någon där vi kanske får lov att pendla mellan hopp och förtvivlan och befinna oss någonstans på det snöret. Om vi går vidare så handlar det här ju också, som du också har skrivit om, Erika, och jag tycker det är en viktig poäng, är ju just det här med att klimatförändringarna, de händer här och nu och i Sverige. Och som du så tydligt påpekar är ju också att vi är ganska blinda för det. Och vi har varit i varje fall. Och du skriver på sidan 113 så här: ibland blir det outhärdligt svårt för den mänskliga hjärnan att vikta och förstå omfattningen av det som sker. Det blir på något vis lättare att tänka på lingon än på flyktingströmmar. Och den här poängen att klimatförändringar inte bara sker någon annanstans långt borta utan här och nu och just för oss, så har ju gjort också att du reser genom Sverige och träffar forskare och andra och beskriver de här förändringarna som sker. Kan du säga någonting mer om varför du valde att skriva boken just på det här viset? Vad ville du? Vad var det som var poängen liksom här, känner du? Jag är ju journalist och inte forskare, och vi journalister jobbar ju mycket med gestaltning och dramaturgi för att det ska bli berörande. Det är ju det som är vår skicklighet, så att säga. Och också att förenkla så att det blir begripligt för våra tittare. Och då kan man ju förstås närma sig en sån här bok på väldigt många olika sätt. Och det har inte skrivits någon bok tidigare om klimatförändringarna i Sverige. Så att, jag försökte verkligen då tänka fritt. Och då var jag inspirerad av Selma Lagerlöf, Nils Holgerssons resa. Därför att hon också beskriver Sverige väldigt vackert. Och hon pratar om hur Bohuslän och de här hällarna är liksom muren mot havet. Och så att jag försökte fånga upp det, och jag tycker också att resans form genom det här, vårt avlånga land, blir begriplig. Därför att även om en del klimatförändringar förstås förekommer på många platser, som till exempel barkborreangrepp eller konsekvenser, ska jag säga, av klimatförändringarna, så är det ändå så att dramatiken i fjällvärlden, vilket kanske har gripit mig mest personligen, det sker ju där uppe med att kalla vintrarna har försvunnit och hur fjällskogarna marscherar upp för fjällhöjderna, och hur forskarna berättar att vi kommer att i stora delar vandra Kungsleden i ett snårigt mygghelvete, som någon sa, och inte ha de här fantastiska vyerna, och också hur fjällfloran och arter inte har någonstans att ta vägen. De kan inte migrera längre norrut, det går inte. Alltså de kommer att försvinna. Så att det blev starten, och sen hittade jag liksom olika exempel på resans gång och forskare vid Karlstad universitet. Jag träffade lantbrukare på Gotland. Jag besökte Norrköping, som av Sveriges kommuner och regioner, deras klimatexperter lyfts fram som den kommun som kanske just nu är skickligast på att ha en strategi hur man ska bygga om samhället för att rusta sig mot en framtid där det blir mera värmeböljor,
mera översvämningar. Och där är ytterst sett i kommunernas uppgift att faktiskt rädda liv. För att det är det vi pratar om. Det är risk för människors liv med de här förändringarna. Så att ja, andra får ju bedöma om det fungerade eller inte. Men för mig blev det den här reportageresan ett naturligt sätt att försöka ta mig an en ganska svår materia. Och där jag djupintervjuade totalt 24 forskare. Och sen försökte då extrahera det som skulle kännas tillgängligt för en läsare utan särskilt mycket förkunskaper. Och i de recensioner som boken ändå har fått generöst så är det genomgående det som man har berömt, att den är väldigt lättillgänglig. Och det har gjort mig glad, för det var väldigt viktigt för mig att den skulle vara det. Mm. Jag blir nyfiken på när du djupintervjuade forskarna, vi forskare tenderar att vara oroliga, alltså använda våra forskningsresultat för att påpeka att vi är oroliga. Men sen så berörs vi ju på ett personligt plan kanske också. Var de det? För jag gissar att det var mycket naturvetenskapliga klimatologer eller biologer. Var de oroliga utanför sina data så att säga? Oroliga för vad då menar du? Ja, för framtiden, var de bara budbärare med data som de berättar om? Eller mötte du dem och såg att de var oroliga i sig? Ja, men det är en jättebra fråga. Jo, i varje intervju avslutar jag med att ställa en fråga: vad är du mest orolig för? Och det här redovisar jag också i boken. Och det som förvånade mig var att alla, oavsett disciplin, en del samhällsforskare och en del då, som du säger, naturvetenskapliga forskare, de svarade nästan alla identiskt. Och det är att de är oroliga för hur vår demokrati ska stå pall mot det tryck som kommer att uppstå, till exempel med klimatflyktingar, som vi ju vet att vi bara är i början av att se de konsekvenser när det blir omöjligt att leva i norra Afrika kring ekvatorn. Och där någon forskare då har räknat ut att vi i Sverige skulle faktiskt kunna vara 50 miljoner invånare. Det finns plats och det finns resurser för det. Men hur skapa politisk acceptans för det med tanke på de konvulsioner som vi hade 2015 med flyktingkrisen då? Så att oavsett disciplin så tog de ett ganska brett engagerat perspektiv på klimatfrågans eller klimatkrisens yttersta konsekvens, kanske man skulle kunna kalla det. Intressant. Ja, det är väldigt intressant. Så man kan säga att du tog hem frågorna, på något sätt kan man säga att du tog hem dem till Sverige genom din bok, klimatfrågorna. Och vad tänker ni andra om det? För att vi är väldigt vana vid att se översvämningar i Bangladesh, eller vi ser även där en polarisering. Eller ett förskjutande av problemen längre bort. Kajsa och Lars, kan ni två se någonting av det här i er forskning från era olika perspektiv? Lars, vill du säga något först? Är det någonting du kan se? Ja, egentligen inte, men alltså om man tittar på vilka symboler används i symboler för klimatförändringar, så är de ju oftast placerade långt borta. Symbolerna för det konstruktiva är placerade här hemma. Symbolerna för problemen är placerade någon annanstans. Men sen i annan forskning så har jag också mött framförallt renskötare som ju talar om konkreta förändringar utav att betena på vintern blir låsta, det blir isskorpor. Så jag har hört andra människor i Sverige som på en väldigt konkret plan prata om att de möter klimatförändringarna utan att de för den skull ser sig som medansvariga för att skapa klimatförändringar. Lantbrukare som pratar om problem med tranor och gäss, som ökande populationer, ökade betesskador från tranor och gäss som är konsekvenser av varmare klimat. Kajsa, är det någonting som de unga som du har talat om med, kan du se den här spåren av det lokala, det globala i era samtal? Ja, fast kanske på ett annat sätt. Ungdomarna var ju väldigt
när vi pratar, eftersom det är en global fråga så kom ju det naturligtvis upp. Och här avfärdade de lite grann det då med att de tycker att Sverige var väldigt bra inom klimatområdet, kanske en av de bästa länderna i världen. Och det var lite som att vi kan sätta att vi har det liksom på det torra och att konsekvenserna som sagt drabbar, man ser också, man är van vid de här bilderna med översvämningar som sagt någon annanstans i världen och så vidare. Så jag läste Erikas bok och jag funderade på också vad de här ungdomarna skulle ha tänkt om de hade också läst den, i och med att det kommer så pass nära. Och jag tror att det hade varit otroligt intressant läsning just för att det de påpekade, att när man ska ta ett beslut eller göra någonting miljövänligt som kanske är lite förenat med sociala kostnader, så var det inte värt det därför att man inte vet var. Det är alltså både rummet, var någonstans, men också i tiden, när. Är det nu eller har de satt igång klimatförändringarna? Eller kommer de sen eller när kommer de? Och så här. Och att man kan konkretisera att det faktiskt är det vi gör får också effekter här och nu i vårt eget land, kanske i vår egen kommun, kanske i vår egen. Så att det blir att man kan knyta det lite mer och liksom få ner det lite mer på någon arena som passar dem lite bättre. Så jag tror att det här skulle kunna vara ett väldigt bra bidrag i sättet att kommunicera med och konkretisera framförallt den här frågan för dem. Jag tänker att vi ska gå vidare till vårt sista tema som handlar om det här med individualisering av ansvar. Och du gör ju en poäng av det, Erika, i din bok, att allt för mycket fokus i dagens klimatdebatt läggs på individens ansvar att minska sitt klimatavtryck. Och det här bekymrar mig i min forskning, och jag jobbar ju mycket med jämställdhet och miljöfrågor. Och där det handlar mycket om att kvinnors klimatavtryck är ju mycket mindre, så att därför så, ja, det liksom finns en genusdiskussion, en feministisk diskussion att föra kring det här som jag upplever är väldigt problematisk. Och jag vet att det här också bekymrar dig, Lars, det här med individfokuset. Men jag tänkte börja med dig, Erika. Vad är det som är problematiskt med att fokusera på individen, tycker du? Och individens ansvar? Alltså jag har ju skrivit om det här i min roll som korrespondent, kommentator på SVT. Därför att jag tycker många miljöorganisationer har drivit en sorts privatisering av klimatkrisen. Där man fokuserar då på vad man brukar kalla för biffen och bilen och flygresan. Och det är väldigt tacksamt, för det är väldigt konkret. Men vi vet också att det är inte det som kommer att lösa klimatkrisen. Om vi slutar att äta kött till exempel. Och det blir också ett skuldbeläggande av individen. Det skapar också konflikter mellan individer. Vart ska ni resa till Thailand? Ja, det tänker vi göra för det gjorde grannen. Och varför ska inte jag köpa en SUV när han har den och så vidare. Och enligt mitt perspektiv och med min erfarenhet också med att liksom följa politik, så tycker jag att det här har kunnat ske därför att jag tycker att politiken till viss del har abdikerat. Att det har varit svårt att se de kraftfulla åtgärder som skulle ha behövts. Därför de politikerna vet att de troligen inte kommer bli omvalda. Vi såg ju bara vilka konvulsioner det var när januariöverenskommelsen skulle förhandlas fram, när den här flygskatten höll på att ryka. Därför att Centerpartiet just pekade på de här teknikmöjligheterna då, att vi ska kunna fortsätta att flyga obehindrat och så. Samtidigt så förstår jag och vet ju själv, jag menar jag och min man, vi kör en biogasbil, det är klart att det känns ju bra att göra det. Det känns bra att köra en biogasbil och inte en bensinbil. Men samtidigt så räcker det bara att åka till Moskva eller vara nu i Katowice som jag var för att förstå att de insatserna är ju på det hela taget, jag ska inte säga att de är oväsentliga, men det som jag sa inledningsvis är inte det som kommer att lösa klimatkrisen. Så att jag tycker att det här har gjort att debatten har fått lite fel fokus helt enkelt.
Lars och Kajsa, vad vill ni säga om det här utifrån era perspektiv? Det här kring individualiseringen av ansvar för klimatet. Erika beskriver det på ett bra sätt. Jag tänker att det finns en teoretisk diskussion här också om individen. Vad är en individ och hur individer blir till i samhället och i vilka roller som vi uppträder som individer, där då rollen som konsument som ju också skapas då varje gång som vi vänder oss till konsumenter och ber dem ta ansvar, så återskapar vi ju idén om att det du är i första hand konsument. Det är vi ju. Det är en del av det vi är, men sen så är vi också medborgare och liksom politiska agenter också. Vi är konsumenter och politiska agenter i ett system där vi styrs av språk och normer och föreställningar, och de här, antingen vi är teknikoptimister eller teknikpessimister, så styrs vi av de tekniska komplex, de system av teknik som vi liksom är inlåsta i, eller de praktiker och rutiner som finns kring dem. Och då finns det ju en risk att förhoppningen att individen ska lösa problemen blir en förevändning för att inte inte arbeta på en politisk nivå och inte se de konflikter som det innebär att försöka hantera de problemen. Konflikter som visade sig ju då med till exempel gula västarna i Frankrike för ett par 3 år sedan. Nu har vi pratat om upplevelsen utav kris, utav förändrat klimat, men det finns ju en annan, tror jag, upplevelse utav kris, nämligen oron för att ett storsamhälle ska ta ifrån mig det som jag tycker är viktigt och roligt, som handlar om mitt sätt att leva mitt liv och var jag bor och hur jag gör. Och det väcker ju en annan typ av krismedvetenhet och oro och motstånd som kan ta sig olika former. Sen så kom sen finns det ju ibland kan det låta som om hela miljödiskussionen förs på marknadsarenan, men naturligtvis det görs ju väldigt mycket miljöpolitik också. Det är mot den som motståndet ibland riktar sig. Det kom en spännande undersökning från Westanders igår som jag inte vet om ni såg, där de har mätt hur anhängare till olika partier, eller de som röstar på olika partier, hur de ställer sig till att göra egna uppoffringar för att minska klimatutsläppen. Där merparten av väljarna till alla partier utom 2 sa att de är villiga att göra uppoffringar. 60% av de som svarade var villiga, och som ska vara ett representativt urval men bara 1000 personer, sa att de var villiga att göra uppoffringar för att minska klimatförändringen. Så det finns ju en politisk acceptans. Samtidigt så agerar ju politiska partier utifrån marginalväljare och inte utifrån genomsnittsväljaren. Så det är frågan om hur man strategiskt ska orientera sig där. Får jag bara lägga till en sak? För det jag tycker att vi inte har pratat om, och som jag menar när det blir den här konflikten mellan privatpersoner, det är att den viktiga frågan nu är det här med rättvis övergång, där just transition, som ju EU har avsatt väldigt mycket pengar till. Tyskland har avsatt en enorm fond för att den här övergången ska bli socialt rättvis. Där jag har sett i Spanien och nu också i Polen en enorm oro bland de som kommer att bli arbetslösa, vilket skapar spänningar. Vi ser spänningarna som du pratar med gula västarna, alltså landsbygd kontra stad, bensinpriser, varför kan vi ta differentierade bensinpriser och så vidare. Det tycker jag är en jätteviktig diskussion. Så att det inte blir så att den som är rik kan fortsätta att åka till sitt sommarställe i Cannes hela tiden, medan en undersköterska aldrig mer någonsin kommer att ha råd att ta sina barn till Kanarieöarna om hon vill. Det oroar mig, att de sociala, att det kommer kunna öka polariseringen, att det har en väldig sprängkraft.
Och då handlar det om då blir det helt plötsligt ett jämlikhetsperspektiv som vi också behöver ta. Och en av de frågorna handlar ju om generationer då. För man kan ju själv, nu som 70-talist kan jag känna mig som att jag har ju fått gjort mina Asienresor och jag har fått varit på Kos och jag har liksom gjort allt det här, men nu har jag tonårsbarn som kanske också vill se världen. Och jag tänker att just vad ser du, Kajsa, då i dina erfarenheter kring generationer och ansvar där? Det är hur ungdomarna själva uttrycker det, och det gjorde de ju dels i min avhandling och också i den här studien från Ungdomsbarometern som jag fick höra resultaten på förra veckan. De tycker ju att den äldre generationen eller vuxengenerationen, jag vet inte exakt vilka det kan vara, men det är väl X och uppåt så att säga. Att de har liksom försatt dem i den här situationen och men ser att men det är ju upp till ungdomen att nu utbilda sig och lösa de här frågorna. Och som en uttrycker sig i min avhandling också, nu har de äldre, de har liksom ställt till det för oss och nu ska de dö, och så säger de men då får ni lösa det här så dör vi liksom. Så då sitter vi med alla de här problemen i knät så att säga. Så att de känner sig ganska, i alla fall som det verkar, ganska utpekade att vara de som måste föregå med gott exempel så att säga och hitta de här lösningarna. Men apropå den här frågan med individen och den här kommunikationen om individen, så tänkte jag bara tillägga att jag skulle säga utifrån mina resultat att det är liksom det största hindret som de här ungdomarna har för att agera och vilja sätta sig in eller göra någonting i miljöfrågan. Och det beror på känslomässiga aspekter, därför att de uttrycker den här kognitiva dissonansen. Det vill säga, de vet, några berättar om, vi såg en film om textiltillverkningen i norra Indien och vi såg hur den förorenade vattendragen och det var svarta floder och allting sånt. Och sen kom de efter några dagar, så gick de på stan och då förstod de ju självklart ska vi inte handla mer textilier när de såg den här filmen. Men så gick de på stan med sina vänner och det var fredag och de hade pengar och så. Och då gjorde de ju ändå det. Och då vet de ju att de gör ju fel, för de vet ju vilka konsekvenserna blir och hur hemskt det är. Men de känner ändå att de gör fel då när de tar de här besluten. Och det leder till att man vill ju liksom bli av med den här kognitiva dissonansen, för den är väldigt jobbig. Och då finns det olika såna här psykologiska copingstrategier man kan ta till. Och en av dem är ju då den här emotionella copingstrategin, det vill säga att man tänker på någonting annat, för det är liksom skönare att skjuta det ifrån sig och att tänka på någonting annat. Och det blir ju väldigt lätt, det är oundvikligt att inte känna att man är otillräcklig utifrån sina individuella val i att lösa den här gigantiska klimatfrågan. Och det uttryckte de ju, det sa de ju tydligt också. Och då blir det väldigt lätt att man tar till den här emotionella copingstrategin där man gör ingenting istället. Man försöker undvika frågan så att säga. Och det leder ju inte till handling, och då leder det inte heller till hopp, utan det blir ju lite så här maktlöshet och hopplöshet och kanske duckande till och med av själva frågan. Så det skulle jag säga, det sätter stora käppar i hjulet, den här individualiseringen, i min slutsats. Mm. Tack så hemskt mycket alla tre. Är det någonting mer ni vill säga? Så annars så har jag här en lista på 5 stycken frågor som har kommit från de som lyssnar på oss, som inte vi kan se. Men är det någonting slutligt som någon av er 3 vill lägga till? Jag blev bara, nu när vi börjar få igång ett samtal, jag blev inspirerad av vad Kajsa sa här och tänker tillbaka på en bok som jag läste för länge sedan av Lennart Parknäs, som en psykolog som var engagerad i fredsrörelsen på 80-talet och som skrev omkring, egentligen tillbaka till där vi började, om kris respektive hopp, att krisen i sig sätter igång de här försvarsmekanismerna som Kajsa pratade om, som man kan läsa om i en bok som är rolig tycker jag, som heter What We Think About When We Try to Not Think About Global Warming.
Så ja, vi är ganska upptagna med att försöka hantera oss själva. Men Lennart Perknäs skriver då om hur att skapa kris, en känsla av kris, det är inte så svårt oavsett om det handlar om fredsarbete eller klimatförändringar eller hållbarhet. Det svåra är att sen ta hand om det som vi har pratat om i det här samtalet. Och Perknäs föreslår då att det första som behövs är dialog, att vi har någon att prata om den där känslan av kris. Endast då så kan det leda till någon typ av handlingsberedskap, men dialog i sig leder inte till handlingsberedskap. Det leder bara till att vi får möjlighet att hantera ångesten som krismedvetenheten sätter igång. Utan sen behöver vi ett annat sammanhang där vi kan tala om vad skulle vi kunna göra och vad av det här ligger på mig och vad ligger på andra. Så att gå från en individuell känsla av kris till en upplevelse av gemenskap kring att vi har ett gemensamt problem som vi kan hantera på ett gemensamt sätt. Och det är något som samhället, vi behöver organisera på det ena eller andra sättet. Att gå från kris till dialog, till kraftsamling, till någon typ av handlingsplan och göra något. Det är förstås det som jag tror alla 148 som är här jobbar ju med den typen av frågor. Hur skapar vi situationer av kraftsamling och planering för att göra saker tillsammans? Och det behövs. Ni behövs för och uppgiften är att skapa sammanhang där vi kan prata om och göra förändringar tillsammans. Inte individer som köper en tjänst från Bring istället för att köpa från Schenker, utan ja, det också kanske, men något annat också. Är det någonting annat, Erika eller Kajsa, som ni kort vill säga innan jag börjar med de här frågorna? Jag tycker det är jättebra att ni forskar. Vi har ju till olika discipliner. Jag ska inte säga att jag är modstulen, men jag blev faktiskt ganska deprimerad när jag skrev den här boken. Nu känns det bättre nu när jag har rest runt och kan börja resa mer i världen och se det som faktiskt förändras nu väldigt snabbt. Att man ser också affärsmöjligheterna. Jag tycker också att det var helt avgörande för världen att det var Joe Biden som vann valet, att de nu återgår till alltså konsekvenserna av 4 år till med Donald Trump för den globala miljöpolitiken, den är svår att greppa. Men nu kommer han att tillträda här nu 21 januari men jag är inte den som har löst frågan hur, trots att jag ändå har varit folkbildare får man väl säga i miljöfrågor nu i snart 40 år, så tycker jag att det är väldigt svårt att lösa den här gordiska knuten mellan fakta, det är inte mitt jobb att få dig på gott humör, samtidigt som rapporteringen inte förlamar. Det är väldigt svårt att veta. Och som jag sa, journalistiken är konsekvensneutral, så det är nog upp till andra att lösa kanske de här mer själsliga, psykologiska dilemmat som du beskrev nu. Hur människor reagerar på klimatkrisen.